Välkomna till geovloggen. Idag är vi ute på en liten roadtrip här strax utanför Norrköping. Vi har bara åkt kanske 3 mil utanför stan och kommit till den här vackra landsbygden. Här ska vi logga lite strökarsar som har blivit kvar. Det har liksom legat lite för långt bort från stan och lite för många småvägar för att ta sig dit. Så där kommer ni få hänga med på idag. Det blir en tur i lugnt tempo. Det är dövarmt idag, runt så här 25 grader eller något. Men innan vi åker vidare så ska vi gå och titta här på en gårdsbutik. De har viltkött, vildkorv, nötkött, korv och glass, det gillar jag. Butiken verkar vara en sån här som man får logga in själv med hjälp av en QR-kod. Vi ser om det funkar. Använd din mobil för att handla och betala. Ingen app behövs. Logga in med BankID. Vi ger oss iväg på geocaching-äventyr istället. Här var en väldigt fin utsiktsplats. Över sjön Roxen. Och här ska vi hitta en geocache. Hon är på gång. Hon är så jävla snabb. Terräng 2,5, svårighet 1,5. Den är ändå 18 favoritpoäng. Ledtråd ek. Kan det vara holken som sitter på eken där nere? Jag tror på det. Jag går till holken och kollar. Den har inget, den har fake hål. Åh, vad snygg. Har något djur där i också då? Ja, det är en liten pippifågel. Ja, det är en liten pippifågel, ja. Den var ju jättebra. Den får favoritpoäng. Varför har det tagit mig typ så här 12 år att komma hit? Ja. Snygg. Stänger vi en pippin så han får vara i fred. Mm. Den var med en fin blomma. Mm. Oh. Lite besvärligt att ta sig hit. Det är lite halt. Lösa delar, blad och... Oj! Det är min hand. Så var den loggad. En vacker utsiktsplats. Kan jag rekommendera att åka hit. Nu far vi vidare. Nu ska vi gå 800 meter i 28 graders värme ner till rundans sista cache. Det kommer bli kämpigt. Nu är det 20 meter kvar och vi ser en riktigt fin strand här nere. Det blir en bra belöning på den här rundan. Ska bara ta oss ner de sista 12 metrarna utan att slå oss. Vi tog oss ner. Ska vi bara hitta cachen. Och det luktar sjö. Har vi någon ledtråd? Sten, va? Sten. Det är många stenar som helst här. Stora stenar.
Va? Stora stenar. Det är 3 stora stenar här. Ja, jag tror jag ser den här. Men jag vet inte, ser inget. Ja, hur fan vad varm jag är. Det är normal. Det är något under understenen. Det är något vitt platt längst in där, ser du det? Nej. Åh, fy. Jag stoppade munnen i ett spindelnät. Ja, just det. Alltså det är ju något Ja, där är den ju. vitt platt där Ja, inne. jag ser den med ett svart lock. Den är där. Svart lock? Ja. Ja, svart lock. Jag vet inte, jag kommer Tar inte. du det in eller? Nej, det gör jag inte egentligen. Jag kanske gör det från det här hållet. Ja! Jag tar. Ja! Klart, jag ska se om jag kan få tillbaka. Det är vi bra. Så, tusen tack för att ni tittade på det här spännande äventyret som avslutas här vid vackra Roxen. Vi hörs igen på nya äventyr någonstans i Sverige eller världen. Vi hörs snart igen. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela. Hej då!